Vill ni bli en stjärna? Björn och Benny från ABBA var på talangjakt i Sundsvall idag. Och kväll, det är en del av innehållet i Mitt Nytt onsdag. Men först ska vi till Härnösand där två interner idag lyckades med hjälp av två knivar. Det var alltså cykelsmålens så det förslår, men kanske blir det västernorrlänningar eller jämtar i huvudrollerna. Audition, se till att man gör så bra ifrån sig som möjligt. Med äpple och en lång uppsjungning. Varför äter man äpple? Ja, det är för att klara strupen mest. För att, ja, då blir klangen bättre. Ja, kanske är det han som är Karl Oskar och kanske är det hon, en vanlig tjej från Sundsvall som är Kristina. Det är det som Björn Ulvaeus, Benny Andersson och Carl Johan Zett med flera ska avgöra. När boken som blev film ska bli musikal. Vad ska den här Kristina ha? Allt ska hon ha. Starkare henne. Nej, alltså det är ju så. Alltså, skälet till att vi är ute så här och letar är ju att vi vill ju inte missa möjligheten. Att det faktiskt finns någon som är den bästa tänkbara. Och vi, bara för att vi inte orkar liksom ta oss runt, skulle missa det. Jag vet att vi kommer att få se henne och säga, yes, det är hon. Hur ska hon se ut då? Är det viktigt? Nej, det är inte så viktigt. Alltså om man läser Vilhelm Mobergs böcker så får man ju en bild av vem Kristina är. Och så helst ska hon ju vara så. Är du nya Kristina från Sundsvall? Att drömma kan man ju alltid göra. Ja, nej, det vore kul naturligtvis, men det är väldigt svårt. Mycket konkurrens, så att det tror jag inte, men kul att sjunga i alla fall. Men Peder Olsén tror att han skulle passa som Karl Oskar. Ja, helt klart. Ja, därför att jag har sett på tv och kan... Karl Oskar vill ha ett äpple. Visst var det bra? Men det är 1000 personer som konkurrerar och även om man inte får rollen så kan det ju vara spännande att testa. Tack så mycket. Hur gick det? Ja, det gick ganska bra med tanke på omständigheterna måste jag säga. Men det var roligt och de var väldigt rara, Björn och Benny och gänget. Ringer brukar de ju säga.